Allen med Hard Out här i morgonpasset i P3. Klockan den har blivit 7:07. Det är Martina och Kodjo och David som är här den här torsdagsmorgonen. Och vi ska nu lära oss vad rewilding är för någonting. Morgonens gäst är professor i paleontologi och heter Lars Werdelin! Välkommen hit, Lars. Tack, det är inte så ofta man får applåder bara för sitt namn. Vad är det inte? Men det var titeln också. Ja, men det är allt. Och att vi är väldigt peppade på det här man får... rewilding. Ja. Ja, men känns det bra? Ja. Det känns bra. Ja. Jag måste bara börja med en banal fråga. Är det här som Ross i Vänner är? Eller är det här som är kopplat till Jurassic Park? Ja och ja. Okej. Bra, Dave! Ja. Synkade. Det finns så mycket. Man märker också på alla oss tre att vi är väldigt på hugget. Fast alla riktiga paleontologer är mycket coolare än Ross. Ja. Alltså, är han det? Ja. Hur mycket pratar ni om Ross? Ganska lite. Mm. Men jag kan säga en liten så här parentes, det är att Ross spelas ju av David Schwimmer. Mm. Det finns en annan David Schwimmer som är paleontolog på riktigt. Aha. Oh, gud, hur har han det kan man undra? Inte så lätt. Love you friends, man. Roligt, gud vad roligt. Hörru du, rewilding. Det här är för mig ett ganska nytt begrepp. Supernytt. Måste jag erkänna. Det är ett ganska nytt begrepp. Ja, så att det, kan du förklara vad det är för någonting? Det är tanken att försöka... Menar, vi vet ju att en massa djur har dött ut i vår natur. Mm. En del för några hundra år sedan, andra för några tusen år sedan och en del för kanske för hundratusen år sedan. Så att den natur som vi har idag är inte naturlig i någon slags... Så här, basal bemärkelse. Nej, den är inte som den var från början. Den är inte som den var från början. Nej. Och inte som den kanske borde vara om inte vi människor hade stökat till det. Mm. Och tanken med rewilding då är att återställa det så att man återimplanterar djur och eventuellt växter. Men framförallt är det djur. På vilket sätt skulle djuren då kunna återskapa som det var förr? Alltså det är ju... En del av den biologiska mångfald vi har, eller den brist på biologiska mångfald vi har, beror på att vi har för få växtätande djur som äter av växterna. Okay. Och om man planterar in växtätande djur som har funnits här tidigare, till exempel uroxar eller bison, europeiska bison, ja. Så kommer de att öka betestrycket på vegetationen. Mm. Och det i sig leder till att den biologiska mångfalden bland växterna ökar. Men det är just de stora djuren som går runt och gör liv av sig, eller som märks av att de har varit där och bökat och sånt. Är det de som är viktiga? Det fanns något exempel, förlåt. Alltså, du kan ju dra det själv. Ja. Ändå är här. Du kan dra ditt exempel själv. Precis. Det som har kanske föranlett att jag sitter här, det är ju då den här danska studien där man har tittat på en massa saker, men slutsatsen är att man föreslår att man ska plantera in elefanter. Ja, det är väldigt spektakulärt. Det är ju väldigt spektakulärt. Ja. Då, och man får väl se det lite som provokativt snarare än realistiskt. Kanske. Men finns det någon liksom, det har ju funnits elefantdjur här. Det har du ju gjort för 100 000 år sedan. Snackar vi mammut då? Vi snackar mammut där, ja. Fast inte den ullhåriga mammuten, den som levde under istiden. Mm-hmm. Utan om man pratar om för 100 000 år sedan, den senaste varmtiden, så var det andra mammut, alltså andra arter. Var det papputar? Nej, de är utdöda. Och det är därför som mammutarna är ute. Ja. Men då finns det ändå någon slags... Det är inte bara så här, vi vill få lite genomslag i media, utan det fanns ändå en slags tanke med att man skulle kunna... Det finns en tanke bakom det här, och studien är ju... Den är ju baserad på studier av dyngbaggar i historiskt material. Man har kunnat se att när det fanns mycket många större växtätare, så visar dyngbaggarna att den biologiska mångfalden var större. Men man får ju inte så mycket genomslag liksom för dyngbaggar, utan man får mer genomslag för elefanter. Och varför är det just specifikt, eller säg att vi vill att våra skogar ska växa mer, vi behöver bara se om jag fattar att det är rätt. Då ska vi skicka in typ 15 elefanter i svenska skogar. Räcker nog inte med 15 elefanter, 100. Kanske 1500. Wow! Alltså, det är flera vargar. Det är ju naturligtvis så att ska man få ett brett genomslag, så måste man ju göra det på riktigt. Det går ju inte att slänga in 10 uroxar eller 15 elefanter, utan då måste det ju vara ett stort anslag. Skulle man kunna sätta in elefanter i svensk natur? Nej, det skulle man ju inte i verkligheten. Nej, okej, så då pratar vi inte om dem. Vi pratar men om varför inte de då? Här... Jag fattar
fattar inte det. Vadå? Det är ju en undersökning som de har gjort som har kommit fram till att den biologiska mångfalden då, som jag har förstått det, kommer gynnas av att det kommer stora djur. Varför skulle det bara för att det låter konstigt att det kommer en elefant hit, så behöver det inte vara det. Det är ju lite problem med de här elefanterna. Varför? Därför att jag vill ha elefanter, det är så jävla konstigt. Nej, skulle ju vi förstår att du vill det. Men kan vi försöka bara vänta in och se vad han säger här nu om elefanterna? Leave Lars alone! Det är ju naturligtvis förutom de uppenbara problemen med att plantera in en flock elefanter i Huddinge eller vad man nu vill, så är dagens elefanter inte särskilt nära släkt med de här mammutarna som levde här för 100 000 år sedan och äter inte samma saker, så det skulle inte riktigt funka. Men däremot så finns det ju djur som dog ut för inte så länge sedan som skulle kunna fungera. Vilka är det, som sagt, uroxen. Uroxen? Är det ett djur som inte alls finns längre på jorden? Den finns inte längre. Den har återskapats genom avel. Okay. Den sista dog 1627 i Polen. Ja. Så det är inte så länge sedan de fanns. Nej. Men det är ett djur som ju fanns i den svenska naturen efter istiden. Och vart finns de nu? Vem har återskapat? Det är på kontinenten, jag vet inte exakt vad, men det har gjorts. Så de skulle man kunna sätta in? De skulle man till exempel kunna sätta in, europeisk bison då, som fanns här, som nu finns till exempel i Polen. Ja. Men tillbaka till den här frågan då, skulle skogarna bli bättre eller vad du sa? Skulle de bli, vad händer om vi sätter in ett gäng uroxar? Är det vildhästar? Det går ju inte att säga. En sak som ganska säkert skulle bli, det att det skulle bli skogen skulle bli öppnare. Ja. För att de skulle ju beta av en massa av det. Vi saknar ju stora växtätare i skogarna idag. Men skulle man inte bara kunna typ inte skjuta älgar? Men älgar är bara ett djur och vad man behöver här är ett antal djur som är specialiserade på lite olika saker. Uh-huh. Så att älgar har ju sin grej. Varför är det viktigt att komma tillbaka till naturen som den var för flera hundratusen år sedan? Har den inte ändrats av en anledning? Det är ju en av de stora frågorna här. Det finns som sagt flera så här rewilding-projekt, ett stort som heter Rewilding Europe. Där har man diskuterat då att försöka återbesätta områden som idag är vildmark. Mm. Okay. Så att det är liksom lite mer realistiskt då, att tänka sig. Ja. Men det är naturligtvis en så här central diskussion. Är det här egentligen bra? Vad är naturligt? Varför skulle man vilja återställa någonting till någonting som vi tycker är naturligt? Men det kanske inte alls är naturligt under dagens förutsättningar. När det var naturligt så fanns det, då såg ju inte världen ut. Då såg ju inte Sverige ut så här och inte världen heller. Precis. Är det förenligt att, liksom, att de två ska mötas? Nej, det är ju en viktig fråga då. Och det är en fråga som debatteras i bevarande biologiska kretsar idag. Vad är naturligt? Och ska vi bara bevara det som är naturligt och lämna det andra? Eller ska vi bevara även sånt som vi i alla tider har varit måna om att bevara i Sverige, nämligen kulturlandskapet. Mm. Det är ju inte naturligt, men det har blivit ett historiskt landskap som man vill bevara. Men så är det ju inte i alla länder, utan där är man en väldigt stark skillnad mellan naturlig miljö och så resten som människan äger. Men för vi har ju kommit jättelångt i vårt ägande. Vi är ju skitbra på att skövla regnskogar, förgifta insjöar. Alltså vi är ju hur bra som helst på att förstöra där vi bor. Varför ska vi försöka förbättra situationen? Förbättra situationen vill man ju naturligtvis göra, för att annars så går vi mot någon slags katastrof, inte imorgon men kanske om 100 år så ligger vi riset till. Men sen är ju frågan om vad som är förbättra. Mm-hmm. Är det förbättra att sätta av vissa områden som vildmark och sen så skövla resten? Eller ska man försöka ha någon slags balans mellan mänsklig aktivitet och miljö? Det vore roligt om du besvarar de frågorna, Lars, strax.
oss med Efter solsken i morgonpasset i P3. Vi gästas av Lars Werdelin som är professor i paleontologi. Vi pratar om rewilding som är ett, ja, det är ju ett nytt begrepp. Och det är så nytt så att man egentligen hittills bara pratar om det. Det är ingen som har i praktiken börjat rewilda, eller? Nej, det är det inte. Inte som jag vet i alla fall. Nej. Men är det någon som är nära att... Det beror ju på var man drar gränsen mellan rewilding och inte... Men att det kan ju vara naturligtvis, man kan ju naturligtvis kalla det för rewilding om man återutsätter örnar i ett område där de har varit utdöda. Men det är ju inte riktigt det som man menar med rewilding egentligen, utan det är ju att återskapa en ursprunglig natur. Ja, och att då göra det med hjälp av djur som fanns förut. Göra det med hjälp förut. Att transplantera djur då. Djur som fanns förut. Eller om de djuren är helt utdöda så närstående djur. Ja, just det. Eller återuppliva. Eller återuppliva. Det är ju den andra varianten. Så det låter kanske lite sci-fi, men det är inte jättemycket sci-fi, eller? Det är inte jättemycket sci-fi, det är det inte. Det är ju också en det var ju ett program på TV bara för några dagar sedan om att återuppliva mammutar. Sen dess så vet man att den tekniken som de vill använda, det funkar inte. Okay. Men det finns andra sätt att göra det på. Så. Men har man gjort några tester på det här för att se att det faktiskt funkar, eller är allting på teoretisk nivå? Det är fortfarande på teoretisk nivå, men man vet så mycket om molekylär biologi och DNA och så att man vet att det bör funka. Rewilding eller mammutar? Att återuppliva mammutar. Ja, men rewilding. Det har man egentligen inte prövat i någon större skala. Mm. Och det är ju det som man vill börja med då, att testa att sätta ut relevanta djur i områden som idag är vildmark och se om det verkligen har den tänkta effekten. Men naturligtvis är det ju så att det ställer ju också en massa problem för beslutsfattare då, för tänk om det går snett. Då står de där. Liksom. Men vad kan gå snett? Australien. Ja, dels så kan ju... Bra, ja, lite så. Mm. Men kan du förklara vad jag menade med det? Det är ju... Människan har ju inte riktigt ägna sig åt rewilding, men i alla fall åt att transplantera djur från en världsdel till en annan i väldigt stor utsträckning. Och nästan allt det har ju varit kopplat till jakt. Mm. Vi vill ha de här djuren att jaga. Och i Australien just så är det då kaniner och rävar i första hand. Kaniner finns det... Jag tillbringade ett år i Australien och jag har aldrig sett så mycket kaniner hela mitt liv. Var det i Solna? Kaniner överallt. Ja. Det är samma sak i Solna. Oh, nej, tro mig. Australien är stort och det ser ut som Solna alltihop. Men framförallt så är det är ju egentligen rävarna som är det största problemet. Mm. Som käkar upp alla de djur som är naturliga i Australien. Men så... Ja, men rent konkret, vad skulle kunna gå fel då om vi avsätter ett stort område i Europa där vi rewindar? Ja. Men dels så är det naturligtvis vad är det värsta som kan hända? Dels så är det naturligtvis så att sen ett visst djur dog ut så har naturen har ju ändrats på andra sätt också, klimatet, och det är ju inte säkert att det skulle, dels att djuret skulle överleva det och dels att det skulle ha önskad effekt. Mm. Och sen så är också den här frågan hur kontrollerar man så att de där djuren vandrar någonstans där man inte vill att de ska vara? I de flesta fall är väl inte det något jättestort problem. Men om man kommer in på elefanter och noshörningar, då blir det lite... Elefant har ju en tendens att gå där den vill. Tänk med ett stort stängsel. Det ska vara ett väldigt stort stängsel. Ja, precis. Men vart har som man i Jurassic Park. Har man kommit långt någonstans? Eller vem har kommit längst i den här processen då? Så det finns ju några seriösa projekt som jobbar med det, men jag tror inte att någon av dem egentligen har gjort någonting praktiskt, utan det ligger ju lite grann på den politiska nivån, att man måste ju övertyga beslutsfattare och andra att det här är en bra idé. Mm-hmm. Och man måste ju naturligtvis också ha... Men oavsett var man vill göra det här så bor det ju folk någonstans i närheten. Ja, precis. Och de måste man ju också liksom... De kommer att ha åsikter. De kommer att ha åsikter. Mm. Jag menar, det vet vi ju med vargproblematiken i Sverige. Att de som bor i de åsikter. Områdena har väldigt starka åsikter om det här. Det här kanske men inte du, var så bra. Vilka djur var det som fanns förut i Europa som inte finns längre?
Ja, det beror på hur långt tillbaka man går. Ja. Men om vi tar den här danska studien med dyngbaggarna som avstamp, så som sagt, mammutar, noshörningar, flodhästar. När pratar vi? 100 000 år, okay, ungefär. Ja. Mm. Sen så den senaste mellanistiden då, när det var varmt ungefär som det är nu. Kanske till och med lite varmare. Ja. På den tiden simmade det flodhästar i Themsen. Är det sant? Ja. Cool. Men hur vet man det? Jag har hittat fossilen av dem. Det är som arkeologi det här. Vi har hittat fossilen av dem. Så men då är det inte så, alltså då är det, ifall klimatet var ungefär likadant då, ja, så är det ju inte jättekonstigt. Alltså det är inte så att en flodhäst som man hämtar då kommer bli så här, wow, shit, det här klarar jag ju inte av. Precis. Framförallt, flodhästar klarar inte av vattendrag där det fryser på vintern. Så att det är liksom, okej. Ah, nej. Då är det många som går bort. Men sen så har vi ju de här kanske ännu mer, men om man säger att elefanter kanske är kontroversiellt, så är kanske lejon, leoparder och hyenor är ännu mer kontroversiellt. Do not get me started. När ska vi men de är ju inte, de är ju inte växtätare. De är inte växtätare, men någonting måste kontrollera växtätarna. Aha, okej, okay, du tänker så, ja. Precis. Ja. Ja, men ska det vara naturligt så ska det. Ja. Mm-hmm. Då ska det ju inte vara ett artificiellt ekosystem där jägare måste gå in och skjuta av överskottet. Nej, då behövs det sådana. Även om de kanske säkert skulle vilja göra det. Varför är det så dåligt då? Därför att då är det ju inte rewilding, då är det ju inte naturligt. Nej, just det. Men varför spelar det för roll? Det bästa är väl bara att det är det bästa. Ja, oh, gud. Egentligen. Ja, men vad är det bästa då? Ja, nej, men alltså, bara för att det är det naturliga så kanske inte det är det bästa. Nej, det är ju absolut inte säkert att naturligt är bäst. Nej, och det är helt naturliga, men går det att förena med det vi har idag? Det är ju en central fråga. Ja, det liksom känns lite så. Och överhuvudtaget, vad är naturligt? Ja. Men tanken med rewilding är ju att det ska vara naturligt. Vara hela ekosystem. Ja, just det. Vi ska låta er som lyssnar vara med och ställa frågor på detta. Det är sms som gäller, 72250, skriv P3 och gör ett mellanslag.
Beyoncé med XO. Nu är klockan 8:30 och då är det dags för Petra Nyheter, eller hur Isabelle? Ja, det är det, och det ska handla om ett hotfullt möte i FN i natt. Men vi ska börja med en ny utpressningstaktik. De ska ha chattat på dejtingsajter och sen blivit pressade på pengar. Polisen i Uppsala utreder nu ett tiotal sådana här anmälningar. Christer Nordström jobbar på polisen. Det är målsägare som har chattat på olika dejtingsajter. Sen har de blivit uppringda av en person som påstår att de ska ha gjort sexuella anspelningar mot en 14-årig flicka. Sen har de då blivit utsatta för hot om att det här ska då anmälas till polisen, arbetsgivare eller kanske deras familjer. Sluta res med Ryanair. Ja, det säger fackförbundet Vision till Göteborgs stad. Ryanair kränker mänskliga rättigheter och rätten att organisera sig när de inte ens vill att sina anställda ska vara med i facket, säger Vision. Som vill att Göteborgs stad bara gör affärer med företag som har kollektivavtal. Men Göteborgs stad säger att de måste följa upphandlingen som görs. I 13 dagar har planet varit borta, men nu är frågan om det är delar från planet som hittats i södra Indiska oceanen. Australiens premiärminister Tony Abbott säger att satellitbilder visar två stora saker i vattnet. Following specialist analysis of this satellite imagery, two possible objects related to the search have been identified. Nu skickar Australien flera fartyg till den här platsen för att leta. Planet har ju varit borta i nästan 2 veckor nu. Det blev hotfullt när FNs säkerhetsråd i natt hade ett möte om krisen i Ukraina. Vår New York-korre vet vad som hände. Det var säkerhetsrådets 8:e Ukraina-möte på 3 veckor, och det var inte det första mötet där USA och Ryssland utbytte förolämpningar. Men nattens möte blev enligt rapporterna inifrån FN-skaparna här i New York det mest obehagliga hittills, och stämningen mellan USAs Samantha Power och Rysslands Vitali Tjurkin beskrivs som direkt hotfull. Tjurkin inledde nattens möte med att hylla det avtal som förklarar Krim som en del av Ryssland och sa att historia skrivits. Då gick Samantha Power i taket. Hon kallade Ryssland för tjuv och sa att USA och dess allierade är fullt beredda att ta ytterligare steg utöver de nyss deklarerade sanktionerna om inte den ryska aggressionen omedelbart upphör. Tjurkin kontrade upprört med att det är helt oacceptabelt att behöva lyssna på dessa förolämpningar mot Ryssland och att Power genom sitt agerande äventyrar Moskvas villighet att samarbeta med Washington på viktiga diplomatiska områden. Agneta Furvik i New York. Handlar du ekomjölk och kravmärkta ägg, då är du inte ensam. För det är just de varorna som ökat mest när det gäller kravprodukter. Och förra året så handlade vi mer kravmärkt än något år tidigare. Det var ett rekordår enligt organisationen Krav. Hör mer om det här 9:00. Hockey nu, för Linköping vann damfinalen igår kväll. De besegrade Modo med 3-2. Och så här hockey. I SM-slutspelets kvartsfinaler vann Skellefteå med 6-4 över HV71 och har nu 3-0 i matcher och kan avgöra imorgon i Jönköping. Och Linköping besegrade Frölunda med 3-1 och har 2-1 i den matchserien. Johannes Salmonsson, vars Linköping bytt skepnad från gamorlag till ett hårt arbetande. Nej, vi tog ett snack där under OS-uppehållet och det... Vi tar ju mer poäng nu när vi kämpar än vad vi gjorde när vi lirade glamourhockey, så jag tycker att den här melodin passar oss ännu bättre. Även om vi fortfarande har lite mer offensivt spets kvar framöver, det är jag helt säker på att det kommer bli. Reporter här var Mats Fagerström, och det får också avsluta nyhetsuppdateringen 8:30. Nu tillbaka till morgonpasset. Morgonpasset i P3.